Hej och välkomna till kanalen Konstaplar i vildmarken. Idag tänkte jag göra ett lite annorlunda avsnitt. Ett kort liten titt på pannlampor. Jag vet inte om ni är som mig så har ni säkert rätt många pannlampor. Så att jag, både där jag bor så behöver jag mycket lyse liksom. Men även när man är ute i skogen. Speciellt från och med oktober egentligen fram till april så behöver man ju kunna använda pannlampa hela tiden. Så jag tänkte titta på 3 stycken typer av pannlampor faktiskt. En liten, en Sunblesa och en lite större, en Luminite och en riktigt stor Luminite. Så jag tänkte mer prata egentligen storlekar och specifikt vad jag tycker om de här 3 pannlamporna. Så att kul om ni hänger med där, så ska vi se vad vi kan få fram för någonting. Vi börjar med den minsta lampan, Sunblesa. Jag vet inte hur man säger Sunblesa. Som är en liten lampa. Väger endast 45 gram. Den är så liten så man märker knappt när man har den här på sig. Så pass smidig är den faktiskt. Med förmågan att kunna grönt ljus. Och även, ska vi se om vi får till det här, rött ljus. Så det är smidigt om man är ute och det är mörkt. Och den har också 3 lägen på den styrkan då, på själva pannlampsljuset. Den här har jag faktiskt fått skickad till mig. Så den här var jag lite nyfiken på. Jag fick göra vad jag ville med den. Men har haft den nu hela den här vintern. Tycker den har funkat ganska bra. Den känns lite plastig måste jag säga. Och så gillar jag inte att det är sån här USB mini, sån där laddningsporten som är minsta. Den ska tydligen komma med en större USB-C är det väl den heter. Så det är väl egentligen nackdelen då. Ingenting jag heller skulle ha med mig särskilt länge ute i skogen. Utan det här är ju, kör man på högsta styrkan, då är det ungefär 40-45 minuter. Sen är den tom liksom. Men som en liten komplement, ha ute i tältet med kanske det röda eller gröna lyset också. Då håller den jättelänge. Så att förvånansvärt bra. Jag tror att den här går att köpa på Amazon och massa sådana olika ställen liksom. Så titta på den. Sunblesa, billig pannlampa och tycker funkat väldigt bra. Har egentligen ingenting att klaga på. Jag tror som sagt att kvaliteten inte är det bästa, men det är ingenting som jag har märkt. Ja, i mörker så kan man se när man har de här olika lägena, det är 3 små lägen där den kraftigaste syns ungefär här. Jag tycker den funkar bra för att vara en sån liten lampa. Jag tycker ändå den ger kraftigt sken, men ni kommer se sen när jag jämför med de andra lamporna att det är ändå en ganska stor skillnad. Men som ni ser funkar förvånansvärt bra tycker jag ändå. Och alla de här pannlamporna som jag testar nu är ju sådana som är uppladdningsbara. Så det är ingen med batteri, utan jag vill ha sådana som man ska kunna ladda helt enkelt. Nästa lampa som jag tänkte titta på är ju Luminite kompasslampa. En klassiker, den är säkert flera som har sett den. Den har också uppladdningsbart. Det är som en liten del man sätter på den här längst bak som är magnetkontakt och laddar. Det här är väl min go-to-lampa nummer 1. Den här har jag haft flera år nu faktiskt. Jag hade en innan också. Så det här är min andra lampa som jag är inne på. Den andra slutade att fungera. Jag tror att det var för att jag liksom lät batteriet dö ut liksom. Så att, men den här jag tycker funkar jättebra. Den är ju betydligt tyngre. Skriver här vad den väger. Så den är betydligt tyngre. Men räcker också väldigt länge och väldigt stark. Så här är den lampan som jag använder när jag är ute i skogen till största delen. Även långa hundpromenader när det är kolsvart här ute där vi bor liksom. Så
Den kan jag varmt rekommendera. Jag hade en som jag gick sönder i banden här, själva fästet. Så att det här metallfästet känns ju mycket rejälare och pannbandet då, så har jag fått också byta ut ett. De har nog förmåga liksom att släppa i töjningar. Jag kan inte riktigt förklara varför den gör det, men generellt sett så är det få grejer att klaga på, utan det är väl fästet, själva pannlampsspännet liksom. Men annars så tycker jag att det funkar ju mycket bra den här. Jag är väldigt nöjd med den. Ja, men då är det dags att känna på Luminite kompasslampan. Och som man ser här så är ju den betydligt kraftigare. Man kan se längre bort i skogen. Den har också en bredare bild, alltså en bredare ljuskägla. Det tycker jag är bra. Väldigt bra lampa som en normal mellanlampa tycker jag. På optimal ljusstyrka då, inte den starkaste, då är det 8 timmars bränntid, så det är ju väldigt lång tid faktiskt. Nej, jag tror inte ni kommer att bli missnöjda om ni går vidare med en sån här pannlampa. Det tror jag absolut inte. Den nackdelen skulle kunna vara att den är ju ganska dyr. Den ligger runt 1500 spänn. Beroende på vad man vill ha med för saker då. Men jag tycker den är superbra. Sist men absolut inte minst i testet, det är ju Luminite Navigator. Är ju ett riktigt as. Den är ju, du märker att du har på dig den, kan jag säga. Den är rejäl, väger och är också kopplad då till ett uppladdningsbart batteri som är, ni ser ju, är det ju rejäl klump. Och den här kan man ju då bära på olika sätt, antingen i en väst som man kan köpa till, eller så helt enkelt att man har den i fickan eller någonting. Nackdelen är, tycker jag, med ett sånt här otympligt batteri är att det blir väldigt lätt glapp. Så det dröjde inte länge förrän jag hade glapp i den här. För jag tycker inte man har gjort en bra lösning i att stoppa i den här. Så det är liksom, man får ta i lite grann och sen är det lätt att det blir glapp i den. Men lysstyrkan på den här är den är helt sanslös helt enkelt. Den är väldigt, väldigt kraftfull. Så vill du ha en väldigt stark lampa när du är ute, så kan jag verkligen rekommendera den här. Det är som att tända upp en billysen mitt i mörkret. Så att den är enormt kraftfull då. Men väldigt, väldigt dyr. Den kostar, jag tror att det är ungefär 5000 med det här sättet. Nu har jag haft den här några år, så när jag köpte den var den billigare. Men det är ju väldigt mycket pengar, såklart. Själva lampan väger 125 gram med pannlampa och det. Och 472 kommer till med batteriet då, så att det är över ett halvt kilo. Så det är ju en ganska väsentlig vikt, men då förvarar man ju ofta batteriet typ någonstans antingen på ryggen eller vid bröstfickor liksom. På högsta läget, kraftigaste, då är det en räckvidd på 300 meter. Så den är ju väldigt kraftfull. Men då räcker den också ungefär i 3 timmar. Så att den tar ju slut då ganska snabbt. I det lägsta läget, som inte är några problem, jobbar man runt ett tält och sådär, så är det inga som helst problem. Jobbar man runt tältet och har lägsta läget på, då är det 48 timmar. Så att den här är ju jättebra liksom. Ja, det är dags för navigatorn då. Och man ser ju direkt att den har en bred ljusbild. Och hur långt den når, det är alltså nästan absurt när man är i en kolsvart skog hur otroligt långt den mäter. Så 300 meter är nog inte överdrivet, utan det är nog så långt den går. Så fantastiskt bra lampa om man vill släppa tungt. En riktigt kraftfull lampa, alldeles för dyr.
jättedåligt att den börjar glappa, tycker jag inte är okej liksom. Men har man den här selen på som finns till den, där man kan stoppa i batteriet, och man är ute, så har man en väldigt pålitlig lampa. Det kan vara bra att känna till att den blir ganska varm, så man måste vara försiktig så att man inte, när man har använt den en längre tid, lägger den på någonting brännbart direkt när man kommer tillbaka. Det kan vara värt att tänka på. Men ja, vilken av de här 3 lamporna vilka lamptyper ska man satsa på? Ja, men det är självklart en smaksak. Ska du ut en kort stund, du vill ha absolut så lätt som möjligt, så blir det ju den här. Vill du ha en riktigt säker lampa när du är ute i skogen, du kanske är ute ett antal dagar, så tycker jag absolut Compass är en jättebra lampa. När den här har tagit slut, då kommer jag nog faktiskt köpa en till av dem. Och vill du ha en riktigt kraftfull, så varför inte satsa på den här riktigt stora. Den är ju brutal liksom. Men ja, det är bra lampor. Och även den här lilla billiga enkla tycker jag har funkat jättebra. Alla de här tre lamporna har ett avslutningsläge. När batteriet är på väg att ta slut, då går de ner i ett sparläge. Och det tycker jag är jättebra och jätteviktigt. Så alla de här 3, när de är på väg att ta slut, då går de ner och så har man ljus. Så att man kan ta sig hem eller ladda eller vad man nu har tänkt att göra. Och det funkar jättebra. Alla de här 3 funkar jättebra på det. Så att jag tänker att välj en lämplig lampa som passar dig. Kör på den som du tror på. Och för mig är den som jag kommer att använda, det är den här. Den kommer jag fortsätta att köra med. Den tycker jag är riktigt bra. Självklart finns det en massa andra bra lampor och bra märken. Så är det något annat märke som du tycker är intressant i den storleken, får du gärna skriva i kommentarerna någonting du tycker att jag skulle ha tagit upp. Så gör det. Och som sagt det finns många lampor att välja på där ute. Så se till att ta en lampa som du trivs med och som du litar på. Men storleksmässigt så tycker jag ändå att Compass, det är den som jag går till. Ja, men tack för att ni har kollat. Jag hoppas att i alla fall jag gav några råd på vägen. Och nu vet ni i alla fall vilken lamptyp som jag väljer och tycker bäst om. Så ja, men ta hand om er tills vi syns igen. Ha det bra.